Ja, då tar någon av föräldrarna kontakt med familjerätten och säger att man vill genomgå ett sånt här informationssamtal. Och man behöver inte gå det tillsammans, utan det räcker med att en förälder går det. Men, och där är jag osäker på hur kommunerna gör nu, om det är så att de försöker kalla båda föräldrar eller om de flesta klienter jag har haft, där är det så konfliktfyllt så att de har gått på det här ensamt. Och det räcker ju med att lämna in ett intyg för den förälder som man företräder och ska stämma att hon eller han har gått på det här informationssamtalet. Så, men ja, det ska bli intressant att se om de gör en utvärdering av det där. Vad de tycker att det har lett till minskade antal vårdnadstvister. Jag är inte så säker på det. Ja, jag har varit med om flera, men jag vet ju inte vad som händer så mycket på dem. Föräldern kommer ju till mig och säger att jag har gått informationssamtal eller inte. Någon gång har jag frågat, okej, vad hände? Och då är det väl mer att de berättar om att tingsrätten kan bestämma just om vårdnad, boende, umgänge och inte massa andra saker, har jag förstått. För det är ju det vanliga, att folk vill gå och få ensam vårdnad för att de vill straffa en annan förälder. Och det är ju en vanlig missuppfattning som man ibland får påminna en förälder om under vårdnadsprocessen också. Så att det är väl, det tål ju att påminnas om. Så att det är väl egentligen det jag uppfattat att de har pratat om med den förälder som berättade om det. Men annars är det mer som information om hur vårdnadsprocessen faktiskt går till. Och sen tror jag att de håller lite moralpredikan om att man ska ju vara förälder för de här barnen i 18 år och det är viktigt att samarbeta. Så det är väl lite så. Jag vet inte hur länge de håller på de där mötena. Men ja, någon timme kan jag tänka. Ja, det beror lite på när föräldern, om föräldern redan har gått på det här informationssamtalet innan man skickar det här brevet, alltså advokatbrevet eller inte. För där brukar jag ju säga till klienterna, om de ringer och säger att jag håller eventuellt på att hamna i vårdnadstvist, då säger jag att gå på det här informationssamtalet, det kan vara svårt att få tid. Så att gör det så att du har det här intyget, att om du blir tvungen att stämma så går det fortare. Liksom. Men från stämningsansökan så tar det ju 10-12 veckor att få en tid till muntlig förberedelse i tingsrätt. Så att har du det här pappret eller intyget då så kan du få en tid i tingsrätt inom 10-12 veckor. Man kan i vissa fall få en tid snabbare i tingsrätten, men då ska det vara lite extrema fall. Jag har fått det någon gång faktiskt på en vecka när det har varit fråga om en förälder som har tänkt lämna landet med barnen. Och det här har man velat förhindra, eller jag och min klient ville förhindra det här. Och då fick jag muntlig förberedelse på inom en vecka. Men, och det finns ju också situationer där tingsrätten säger att, alltså där man kan argumentera för att det ska inte vara något sånt här informationssamtal för att det här är akut eller så. Då får tingsrätten fatta beslut om att utfärda stämningen då. Men det har jag inte varit med om än, någon sån situation.